I den här videon så kommer jag visa hur du eventuellt kan hitta raderade dokument. Som i till exempel iBooks eller Pages Keynote. Så du har haft ett dokument och råkat radera det, så finns det ibland en möjlighet att hitta den igen. Vad du gör är att du går in på en dator och loggar in på iCloud.com. Så du går in i webbläsaren på en dator, skriver in iCloud.com, skriver in ditt Apple ID. Och det här funkar alltså bara om du använder iCloud som lagringsyta. Då kan du eventuellt återställa dokument. Så jag loggar in på iCloud. Och i iCloud så går vi till inställningar. Och på inställningar längst ner så har vi avancerat återskapa filer. Och där klickar jag. Och nu letar systemet igenom tidigare kastade filer eller filer som jag har raderat. Här uppe ser ni även att det står återskapa kontakter, om ni har råkat radera en kontakter. Återskapa kalendrar eller återskapa bokmärken. Så det finns ett par olika funktioner här för att kunna återställa. Det brukar vara så att man kan återställa saker som har slängts de senaste 30 dagarna. Sen kastas de permanent därefter. Så brukar det vara med bilder och filmer och så kan det också även vara med dokument. Och efter en stund så kommer man se dokumenten här och kan välja att återställa dem. Därefter så trycker man klar.